Här har vi en A-fråga och det är taluppfattning. Det är 2015 B-del. Den är värd 1 A-poäng. Man ska beräkna 13,9 minus 8,85. Enklast tycker jag är uppställning 13,9 minus 8,85. I uppställning så måste decimaltecken vara under varandra. Efter nian så har man en noll. Sen gör vi, jobbar från, alltid från höger sida när vi jobbar med alla räknesätt förutom division. Så alla räknesätt förutom division jobbar vi från höger sida. 0 minus 5 går inte, så att vi måste låna en från nian. Då blir den nu till en 8 och vi lägger 10 här borta. Så vi får 10 minus 5 och då får vi 5. Vi har lånat en från nian som nu blir en 8. Får vi 8 minus 8, det blir ju 0. Och 3 minus 8, det går inte. Vi har inte tillräckligt mycket så vi får 13 minus 8. Och då får vi ju 5 och decimaltecken på samma ställe. Det är lätt här när man ska låna en massa att man gör lite slavfel. Enklaste sätt att kolla att man har gjort rätt. För vi är mycket bättre på addition än subtraktion. Är att addera de två närmaste talen. När ni adderar dem så är addition motsatsen till subtraktion. Då borde du få tillbaka starttalen som vi hade från början. 5 plus 5, 10. 8 plus 1, 9. Decimaltecken på samma ställe. Och 8 plus 5, 13. Så vi får tillbaka 13,90 som är 13,9. Så då vet vi att vi har rätt svar. Så subtraktion, 1 poäng. Sen tror jag att nästa tal var också taluppfattning. Så den tar vi också på samma video. Vilket av de nederstående tal är den bästa närmarvärdet till 13 delat med 4,32? Så om vi har 13 delat med 4,32 så ska vi göra den ungefärlig. Då gör vi minskar 4,32 ner till 4. Om vi minskar nämnaren ner, så för att inte ändra storleken för mycket, så minskar vi också täljaren ner till 12. Vi kan ju säga då att vi har ju minskat 2 med ungefär 10% och vi har liksom minskat också 13 med ungefär 10%, så att det borde vara ganska så nära. Då får vi 12 delat med 4 och då vet vi att det är ju 3. Så vi tror att en bra närmare värdet till den här borde vara 3 hela. Vi har blivit av med decimaltecken i nämnaren. När vi gör oss av med decimaltecken i nämnaren så är det rätt så lätt att göra. Och nu ska vi kolla om det finns någon som stämmer ganska bra överens med vårt svar som var 3. Ja, men det finns bara en som är i närheten av 3. Och då är det det mittersta talet. Och det var också värd 1 A-poäng.